Hej på er och välkomna till en mukbang. Alltså det var så länge sedan jag gjorde en. Och alltså grejen är att jag älskar att göra mukbangs. Så att jag har faktiskt saknat det. Och denna gången har vi en Max mukbang. Det har jag inte gjort tidigare. Och grejen är att jag har inte varit så här superförtjust i Max förrän bara lite tag tillbaka har jag börjat gilla det. Jag är så taggad för det är flera så här nya grejer som jag aldrig testat eller sett tidigare. Men vi har Fanta. Får ta av den då. Så, och sen så här är en sån här lyxshake. Blåbär. Har inte smakat tidigare. Vad har vi här? Åh, det här var någonting. Det heter typ mac and cheese. Och hjälp, de är skitstora. Jag antar att det är liksom en makaron här i. Men skitstora. Det ser ut som ostbågar. Ja, det ska vi testa. Pommes. Så himla gott. Chili cheese. Vad heter umami dip? Det har jag aldrig smakat tidigare. Och sen så har vi green garlic och Snapchat har vi också. Vi har en sån här smält ost. Så himla gott, alltså jag orkar inte. Ja. Och sen till sist har vi nuggets. Jag är ju besatt av nuggets, som ni kanske har märkt. Vi sätter igång, jag är så taggad. Sitter ni bra där eller? Jag tror det. Okej, okay. Jag vet inte vad vi ska börja med. Jag vet faktiskt inte. Okej, okay. Så idag är det den 19 september. Vi får se när jag får upp den här videon, antingen typ ikväll, jag tror inte ikväll alltså. Men imorgon kanske, om vi har riktigt tur. Och idag, det har varit fullt ös idag faktiskt. Det började med att vid 10 så ringde, vilka var det? Schenker, DHL, jag vet inte, någon. Ringde för att leverera skrivbordet som vi har väntat på skitlänge. Äta ska vi också. Vi har väntat på det skitlänge. Och det kom nu äntligen, så att de levererade det och det var skitbra. Och sen vid 12 så gick jag och lunchade med en kompis. Supermysigt, jag åt kycklingsallad. Och jag tänkte faktiskt taktiskt att ta något lättare så att jag kan äta det här nu. Dock kommer inte jag få ner allt det här givetvis. Men som tur är så är vi två i det här hushållet. Så det som jag inte äter upp, det kan Karl äta. Det är för bra. Det är det man får påkvällen till. men i alla fall. Jättemysigt var det. Jättetrevligt. Sen medan jag var liksom på lunchen så började Karl bygga upp skrivbordet. Så att sen när jag kom tillbaka så hjälpte jag till med det. Tog ett bra tag. Jag vet inte hur länge vi höll på när jag kom. Säkert 2 timmar minst. Men nu är det klart. Jag kan visa det i någon framtida vlogg. Eller någonting. För nu är det mat som är på schemat liksom. Inte skrivbord och sånt. Inredning. Men det blev verkligen skitbra. Jag är jättenöjd. Dock så var det typ lite problem med ritningen och sådär. Det var lite oklart med vissa delar, eller man ska säga. Men jag har ett skrivbord nu i alla fall. Och det är ju huvudsaken. Så det är, jag är jättenöjd. Jag måste, alltså inreda det, vad heter det? Lägga in grejer och sånt i lådorna och sådär. Det har inte kommit, jag har inte kommit dit än. Men det känns så skönt. Nu ska jag testa den här. Det känns så skönt att jag har fått upp min dator. Alltså jag har ju redigerat på min laptop och det har inte varit en hit. Åh, det smakar på riktigt glass när jag dör. Fy vad god. Jag gillar inte ens blåbär, alltså så här färska blåbär. Det är inte min grej. Men det var skitgott. Vart var jag? Jag har fått upp datorn. Jag gjorde det själv. Alltså jag är så himla stolt. Jag har aldrig satt upp alltså dator och delar och sånt själv. Helt fantastiskt kan ni veta. Jag är så nöjd. Fort gick det också. Så var asbra. Mitt tips till er som flyttar. Eller så här, packat ner en dator och ska packa upp den igen. Ta bild på vart ni har satt in sladdarna. För då kan man bara gå efter det sen när man sätter upp den igen. Typ. Big brain här alltså. Ja. Mm. Jag vill testa den här umami. Jag vet inte ens vad. Vad är det ens? Umami. Aldrig fattat det. Oj, vad intressant.
Den var typ sur. Oklart. Mm. God. Jag godkänner. Alltså jag älskar, alltså jag är en sån som blandar. Först doppar jag i typ garlic och sen doppar jag i ost. Så himla gott, alltså ni fattar inte. När vi var klara med det så packade jag upp, för vi har köpt studielampor. Eller jag har köpt studielampor och stativ. För det hade inte jag med mig. När jag bodde hemma så lånade jag min pappas stativ liksom. Och sen så mina studielampor får de ha kvar där. För jag vill gärna ha nya fräscha. Då mina var rätt gamla alltså. Fan chili cheese. Doppar i den här. Så att det känns jätteskönt. Och ja, och sen så var liksom klockan 7. Och nu sitter jag här. Vi var och köpte Max. Ja. Så vi har varit igång. Jag har varit igång. Det är för bra. Chili cheese är starkt alltså. Är det bara jag som tycker det? Eller det är ju för att de kollar penny i. Eller vad det är. So it makes sense. Jo, igår kan vi berätta, eller prata om. Så var vi i Kalmar över dagen. För att grejen var att, alltså det är så mycket som händer här just nu. Jag får panik. Nej men alltså, igår så var elektriker här. För att de behövde, jag förstod inte riktigt, de behövde byta ut typ hela kabelsystemet eller någonting och proppskåpet för lamporna. För att det, typ den lampan i hallen har inte funkat. Och sådär. Så det skulle ta hela dagen. Så de kom liksom klockan 7 och kastade ut oss. Rip mig. Jag är inte en morgonmänniska. Så skulle de liksom vara här fram till liksom deras, vad säger man, dag i slut. Klockan 4 när de slutar. När jag liksom fick höra det, att de skulle komma. Alltså jag tänkte så här, vad 17 ska vi göra? Men alltså jag tyckte nog att den dagen gick väldigt fort. För att vi, först så åkte vi till Karls föräldrar. Och då klappade vi katterna. Alltså jag älskar deras katter. Alltså de är så söta. Jag har ju en liten extra kärlek för Vincent. Alltså jag orkar inte, han är så söt. Det är en ragdoll. Alltså jag orkar inte, han ser så fånig ut. Alltså nej. Jag har typ kommit insikt att jag kan liksom inte ha en sån söt katt. För att jag kommer bara gå runt och liksom bara, åh du är så söt. Sen så drog vi då till Kalmar. Mm. Och köpte, det var helt blåbär. Det var inte jag beredd på. Och köpte i riktigt hela blåbär. Jag har inte ätit riktigt, alltså hela blåbär på, har jag någonsin gjort det? Och jag, det var otäckt. Ska vi testa, vart är de? De här mac and cheese. Min kompis sa att de var skitäckliga. Jag måste bara, oj. Nu är man inte ensam längre. Oj, vi testar, jag är lite rädd. Min kompis sa att de var jätteäckliga. Så det är, båda är gott. Men hallå, det här var ju typ gott. What? Jag känner dock inte av, för det heter ju mac and cheese, alltså då måste det vara, vad heter det? Pasta i. Makaroner. Men jag ser inga. Eller jo, där är jag. Hi! Nej men alltså jag tycker typ det smakar som chili cheese, fast utan starkt. Mm. Jag tyckte det var gott alltså. Grejen att jag behövde ju köpa studielampor och stativ. Men grejen var att, hur var det nu? Det var någon av grejerna som inte fanns i butik i Karlskrona. Så att då bestämde vi oss helt enkelt att åka till Kalmar, för där fanns båda inne i butik. Sen så gick vi runt lite i Kalmar, för jag har inte varit i Kalmar tidigare. Och alltså jag är kär i den staden. Alltså jag blev typ irriterad att jag inte visste av Kalmar hur fint det var. Alltså i somras. För att nu är det liksom för sent. För att alltså de där byggnaderna. Alltså det är så gulliga och fina hus. Alltså det är så här perfekt till mina kläder. Alltså det är liksom min garderob passar in i Kalmar. Jag måste helt enkelt flytta till Kalmar. Det är typ så. Det var lite kul. För att jag ställde upp en bild. Som jag tog
framför domkyrkan i Kalmar. Och då var det folk som så här frågade om jag hade flyttat dit. Liksom, jag flyttade för en vecka sedan till Karlskrona. Tror ni verkligen att jag flyttat till Kalmar nu? Alltså i så fall har jag jobbat på väldigt bra. Så nej, inte Kalmar. Nej. Jag bor i Cape Town. Och det ska vi prata om. Och wow, vilken fantastisk övergång det här blev. Nu är man nöjd. Jo, ni har fått ställa frågor som vanligt, som man brukar göra i Muppens. Och jag tänkte svara lite, för att det har ju hänt mycket nu. Så att det är skönt att slå sig ner och bara prata. Och ni undrar mycket om flytten och hur det går och hur det känns och allt sådär. Så det ska vi prata om. Och hjälp, alltså jag är rädd för den här. Jag är ju sån, jag har ju panik över bitar. Det är liksom inte min grej. Men den var god. Men läskig. Okej. Okay. Någon undrar hur det har varit att flytta hemifrån. Och grejen är ju att för mig så har det varit lite krångligare. Med tanke på att det har inte varit en flytt som har liksom tagit en, två dagar. Att man flyttar alltså så. Just för att jag har ju behövt åka över liksom halva landet. Det tar ju liksom 4,5 timmar att köra bil. Istället för att jag har tagit 2 dagar att flytta allt så har det tagit 2 veckor kanske. Jag har kört ner 2 lass. Så att på så sätt har det dratt ut och jag tyckte det var jobbigt så här att inte ha alla grejer typ. Det var lite så jobbigt. Och sen när jag kom hit så fick jag typ panik över att alla mina grejer är nerpackade. När alla ens grejer är nerpackade, då är det som att man inte har det hem. Alltså det är typ så, det kändes så. Så att jag var väldigt ivrig med så här, att snabbt få allting på plats och sådär. Och jag tyckte det var jobbigt så här, att varför kunde inte skrivbordet bara komma så att jag kan få upp min dator och kunna redigera där och sådär. Men man fattar ju, alltså, allt går ju inte som tänkt alltid. Men nu är den uppe och nu är liksom det mesta klart. Det känns skönt nu också att vi har fixat sullampor och sativ så att jag verkligen kan filma så som jag vill. Och inte liksom sitta vid fönstret och använda keft ljus utifrån liksom. Men hur har det varit? Det har gått väldigt bra ändå, tycker jag. Och jag har inte ångrat mig. Bara gått en vecka dock, så vi får väl se. Jag kanske ringer morsan inom en månad och bara, hjälp mig härifrån! Och någon undrar så här hur det känns att jag har flyttat hemifrån så pass tidigt, liksom i tidig ålder. Och alltså jag tror inte, det är väl inte så här någon jätteny grej att flytta hemifrån när man är typ 18. Det vet jag många som har gjort, så att just i sig så tycker inte jag att det är så konstigt. För mig, just för att, jag menar, jag är ju, hjälp vad rädd jag blev. Jag blev jätterädd. Så jag ser en sån här silhuett i så här sidan av, vad heter det, ögonbrån. Du får komma och testa, kom. Testa den här en gång. Kom. Den här? Ja, det är liksom, du får gärna doppa i något. Typ den här. Tycker du? Man känner inte av makaronerna så mycket. Det smakar inget. Nej, men man känner liksom inte av makaronerna. Det är typ som chili cheese fast utan jalapeño. Utan det starka. Nej, jag tycker inte de smakar något. Tycker du inte? Nej. Det är inte äckligt eller? Nej, det tycker jag inte heller. Mm-hmm. Den där, alltså man får liksom så här, när man suger, man får massa så här hela. Jag blir jätterädd. Kommer så här attackera eller sådana blåbär. Är inte beredd på det? Mm, den är god. Mm. Ja, jag vet inte. Hej då. Hej då. Jo, men det jag tänkte säga, det är att jag är ju över skoltiden. Som det ser ut nu kommer inte jag gå i skolan mer, liksom. Då blev det väl lite mer naturligt så här, okej. Okay, nästa steg då, eftersom att jag inte har skola så här, så är jag väl att flytta då. Och jag har ju känt mig väldigt redo för det ett bra tag. Just det, att jag liksom ska få körkort, då blir ju nästa steg att flytta hemifrån, och det har jag känt mig redo för ett bra tag. Så att, ja, jag såg det som en självklarhet, liksom. Någon undrar om vårt förhållande har förändrats något sen vi blev sambos. Och nu har det ju liksom inte gått så lång tid, alltså jag har varit här i en vecka. Sådär. Men alltså, nej. Det har det inte, och det, alltså, inte till något negativt, utan så får bara positivt. För att man får ju
spendera mer tid tillsammans. Och jag tyckte att det funkar väldigt bra. Alltså, man har ju nu under den här veckan gjort saker som man inte gör på det sättet när man är liksom så här flykt med pojkvän och inte sambo. Alltså ni förstår. Så att de har ju städat tillsammans och gjort såna här grejer. Och jag tycker att det funkar väldigt bra. Någon undrar om jag fått några nya vänner sen jag flyttade hit. Och återigen, jag har bara varit här i en vecka. Jag är ju kompis med några av Karls kompisar. Så att, typ, men exempelvis Jesper eller Anton. Alltså så här, så att vi hänger ju tillsammans och så. Vilket är väldigt kul. Men sen så har jag en kompis i Kalmar. Henne som jag var och lunchade med idag. Men, alltså jag tror det kommer. Jag vet att via den kompisen så vet jag att några vill träffa mig som känner henne. Så att det lär jag göra snart. Och så. Jag tar det lite som det kommer. Det är inte jättebråttom. Jag har precis landat, precis fått alla mina grejer på plats. Och sådär. Så att, men det kommer väl, hoppas jag. Och hur det känns att inte bo hemma längre. Alltså, det känns bra. Tycker jag. Det enda är väl typ att det har ju känts lite som att jag fortfarande är typ på besök hos Carl. Typ, så att därför har jag varit rätt ivrig med, eller så här, gärna har velat köpa lite grejer, alltså inreda lite typ. För att då känns det mer att jag är involverad typ. Så att exempelvis har jag köpt kuddar till soffan. Ska upp en spegel där på väggen i tänkt. Och vi var på Ikea också i Kalmar, glömde jag säga. Och då köpte vi även en ny matta som är här. Vi köpte en kaktus, som är kaktus som står där. Vi har köpt en hylla som ska upp över tvn. Och där kommer jag liksom inreda med lite prydnadsgrejer och så här som jag kan välja ut och så här. Så att, ja, så att jag tror att det kommer börja kännas mer som att nu är jag involverad lite mer i mitt hem typ. När jag har varit delaktig, nu förstår. Så här, sovrummet känner jag verkligen nu. Också mitt sovrum och inte bara Karls sovrum. För att jag har ju min garderob, jag har byrå, jag har mina Alex 9 drawers med mina grejer och parfymer och sådär, så det känns jättebra faktiskt. Mm. Så att nu försöker jag få det i resten av lägenheten också, den känslan. Och sen vill vi gärna köpa ett nytt softbord. Jag har hittat ett skitsnyggt. Är det okej att komma fram när man ser det här i Karlskrona nu? Och ja, absolut, oavsett vart man ser mig så är det helt okej att komma fram. Jag tycker bara det är kul, alltså så. Så att ni behöver inte vara oroliga, jag har fått flera så här som har skrivit till mig. Att de har sett mig runt omkring här och det är inga problem att komma fram. Så, now you know. Det enda är liksom, ser jag upptagen ut? Eller sitter jag och äter och har munnen full? Då är det kanske inte jättebra. För att då blir det inga fina bilder liksom. Men ja, annars, absolut. Det är bara kul. Jag tycker att folk är jättesnälla här. Verkligen, alla jag har träffat är supersköna. Stannar gärna och pratar lite. Och jag tycker det är skitkul. Kommer du nu när du har flyttat köra tillbaka till Göteborg ibland? Eller stanna i Karlskrona? Och givetvis, alltså, det är inte så att bara för att jag har flyttat hit så är jag fast här. Alltså så. Jag kommer givetvis köra hem och jag kommer göra det redan imorgon. Jag ska vara över helgen hemma. Det ska bli skitkul. På lördag så ska jag Ida iväg på en roadtrip. Jättekul. Det kommer ni få se mer av längre fram. Sen på söndag ska jag träffa min brorsas flickvän för första gången. Superspännande. Det ska bli jättekul. Också på söndag så på morgonen, eller förmiddagen, så ska jag med Ida till stallet och rida. Och sen på måndag ska jag göra mina fransar. Måste dock göra mina naglar snabbt. Men ja, så att jag har lite jag ska göra där, vilket ska bli skitkul. Och bara hänga där. Och liksom, Carl, han har ju lite annorlunda jobbschema ibland. Att han sover på jobbet i flera dagar typ. Så att har jag tråkigt så kan jag åka upp över några dagar, hitta på någonting typ. Blir ju jättebra tror jag. Hur var det att lämna familjen när du flyttade? Det var inte så här jättejobbigt för att vi hade ju varit med varandra så länge liksom. Men sen nu när jag har bott här liksom en vecka och inte träffat dem på en vecka. Då blir det ju lite så att man börjar, alltså så här, man hör ju inte rösterna konstant. För att
när jag bodde hemma, alltså oavsett, de var ju alltid där. Typ, gick jag in på toa så hörde jag någon, alltså såhär. Men nu har jag inte hört dem, vilket är konstigt, om man har ju liksom pratat över telefon istället. Såhär. Men sen återigen, det har bara gått en vecka. Just eftersom att det bara gått en vecka, så känns det ju fortfarande som att, ja, hur ska man säga, som när jag åkte ner över några dagar och sen åkte hem. Det är lite så. Det är bara så en kort tid som har gått, så att det är lite svårt att svara på en sån fråga. Dock så, jag och min syster Ida, vi är ju skittajta. Och jag var, alltså när jag bodde hemma så hängde vi ju jättemycket. Alltså såhär på kvällarna, kollade på serier, program och sådär. Så att det har man ju känt av, att inte prata med henne typ. Så mycket. Det är inte så att jag och mina föräldrar typ sitter och kollar på serier tillsammans, alltså, utan nu gör jag Ida. Mm. Så att det har man saknat lite faktiskt. Men det ska bli kul att åka hem. Så kan jag umgås med Ida. Och jag tror att det blir någon annat typ av umgås när jag inte bor där konstant. Utan då blir det lite mer intensivt och man umgås jättemycket, vilket är jättekul. Så det ser jag fram emot. Hur tycker du att det har varit? En vecka med mig som sambo. Ja, det var jag älskar att det är huvudet typ är avkultat lite. Kommer du ens ner här? Nej, jag får tajta jeans. Det är märkligt egentligen att killar har typ tajta jeans vad tjejer har nu för tiden. Typ såhär 2000... Det är väl mest bara jag som har det. Nej, alla har tajta jeans typ. Väldigt många. Mm. Hur tycker du det har varit? Men det är en vecka. Vill du kasta ut mig? Nej. Men jag tycker att det har gått alltså, jättebra. Ja. Ja. Jag har ändå varit väldigt duktig. Jag har... Har du? Ja. Jag går ju självmant runt och städar. Det är någonting jag har märkt. För det, alltså det existerade inte när jag bodde hemma. För att då hade man ju sitt rum. Och det var ju bara... Alltså det var ju bara mitt rum. Det är inte så att någon annan var där på det sättet. Så att då behövde man typ inte städa så mycket. Och man pallade inte heller. Men något jag typ så här, jag har fått in någon så här grej. Att nu, när vi är två, då blir det lite mer att man tar hänsyn typ. Och så här, ja, för att, så här, jag plockar undan grejer som jag aldrig i mitt liv skulle plocka undan, alltså när jag bodde hemma. Mm. Och så går jag liksom så här hemma, det var inte på fråga typ att jag, eller gjorde var det, ja. Jo, men jag tänkte så här, att man går och så här städar och putsar grejer. Och... Ja, jag gillar ställen när vi köpte... Ja. Jag gillar bästa saken. Ja, vi har köpt en sån här, vad heter, handhållen dammsugare. Mm. Nej, men jag är liksom, jag har ju städat toaletten självmant. Mm. För att jag hade tråkigt. Det är bra. Ja. Slipper jag göra. Ja. Ja, men du vet ju, jag är med saker. Det är ju en skillnad på oss två. Att typ när vi har ätit exempelvis, då kan jag låta det stå kvar ett tag. Det kan inte jag. Måste slängas. Ja. Han ska liksom direkt plocka undan det. Det är ofräscht att bara ligga, typ stå en dipp här liksom. Ja, för sen ställer du den ju där borta på diskbänken och låter den stå där. Men slänger du soporna? Nej. Det gör du inte. Jo, det gör jag. Nej. Ställer du en kastrull där istället? Nej. Men då är det minst sådär, om du... Om jag då ser du inte så, här i alla fall. Nej, men då är det, vi unga, vi är ju här liksom. Vi kollar ju alltid oftast på någonting på tv eller någonting här. Mm. Och vi äter ofta här och då vill man få bort allt det grisiga. Mm. Sen, det har inte gått så lång tid än. Det har bara gått en vecka. Ja. Du kanske vill ha ut mig om en månad. Ja, precis. Jag har tänkt ut det. Nej, precis. Vad fan? Fingers crossed. Nej, jag tänkte avsluta nu. Mm. Nu är jag mätt. Nu kan jag äta upp det här då. Ja. Det är bara att ta. Jag har en nugget. Jag vet att folk vill att jag ska göra... mukbang ska jag äta annat också. Nu är det så här, detta är ju en given mukbang för att jag har aldrig ätit Max i en mukbang. Så det såg jag nog som en självklarhet. Men däremot, jag tror att det lär komma en sushi mukbang någon gång i framtiden. För att jag börjar gilla sushi. Approved. Fast bara en typ av sushi. Och den där, vad heter den? Crunchy maki. Ja, den är god. Så det kan jag göra om ni så vill. Men det var allt för idag. Hoppas att ni tyckte det var kul att kolla. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!